I många länder är svält, grov kriminalitet och krig något man stöter på varje dag. Så är det, tack och lov, inte på alla platser här på jorden. I Sverige är det inte så. Svält existerar knappast i Sverige. Grov kriminalitet är något som är förhållandevis i alla fall ovanligt i Sverige. Och krig, ja, i Sverige har det faktiskt inte varit krig på mer än 200 år. Det kommer hit människor som kommer undan just dessa tre saker. Svält, grov kriminalitet och krig i deras hemländer. Många av de som kommer hit till Sverige har en utbildning. Detta skulle kunna vara en värdefull resurs för oss. Vi måste ta tillvara på det. En del av de som kommer till Sverige har en lång utbildning. Men när de kommer till Sverige får de inte jobb som motsvarar sin utbildning. De får inte ens jobb inom samma område. Utan tvingas ta ett jobb som egentligen inte kräver speciellt lång utbildning. Eller så får de inget jobb alls. Den resurs som dessa människor utgör tas alltså inte tillvara på. Det tror jag beror huvudsakligen på för att svenskar har fördomar mot dessa människor och ser den som ett problem istället för en resurs. En resurs som vi egentligen behöver. Dessa fördomar har enligt mig grund i att svenskar helt enkelt inte vet någonting om dem. En del av den här rädslan, som man kan få kalla det för, mot invandrare då, tror jag också ligger i att folk tror att de ska komma hit till Sverige, ta deras jobb och kosta dem mer i skattepengar. Vilket är rena fördomar. Analysföretaget IP Potential lanserade för en vecka sedan en undersökning där de intervjuade personalchefer i olika branscher och frågade vad man kunde göra för att minska arbetslösheten hos ungdomar och unga vuxna med invandrarbakgrund. Svaren avslöjar en skrämmande okunskap och fördomar. En fjärdedel av de tillfrågade ansåg att det största problemet var språket. Språket kan knappast vara det största problemet då de människor vi pratar om är andra generationens invandrare. Eller med ett bättre ord, första generationens svenskar. Många företag anser att det är staten som ska ta ansvar för integreringen. De vill ha ekonomiskt stöd för att anställa invandrare. De ser inte sitt egna ansvar. Att utbilda människor kräver väldigt mycket av samhället. Det kostar väldigt mycket att utbilda en läkare eller en civilingenjör. Detta betalar vi med våra skattepengar. För en person med utbildning som kommer till Sverige är denna kostnad redan betald. Vi spar skattepengar på att få dem i arbete så fort som möjligt. Det är alltså rent slöseri att låta bli. Kanske behöver de lära sig svenska. Kanske behöver de komplettera något i sin utbildning för att bli bättre anpassade till kraven och behoven i vårt land. Det borde vara en självklarhet att vi ger dem en chans och ta tillvara på vad de kan och den resurs som de utgör. Det finns även goda humanitära skäl för att ge dem arbete och ge dem den kompletterande utbildning som de möjligtvis behöver. Dessa människor har lagt ner hårt arbete och mycket tid på att skaffa sig en utbildning. Utöver detta har de kanske också flytt från krig och förföljelse. Ska dessa människor då inte få en chans att visa vad de kan bidra med? Ge dem en möjlighet att visa vad de kan tillföra. Det borde vara en självklarhet och en god affär och en självklarhet i ett samhälle som vi kallar sig för mänskligt. Anledningen till att invandrare inte kommer in på arbetsmarknaden när de kommer till Sverige är som jag tidigare förklarat på grund av fördomar. Detta feltänket måste bort. Vi måste tänka nytt. Vi måste omvärdera det. Vi måste bli bättre på att ta vara den kompetens och de resurser vi får tillgång till genom dessa människor. Vi måste se till att det finns kompletterande utbildningar och anställningar för nyanlända. Och jag har en uppmaning till alla företagsledare som är här och som ser på det här på webben.
Ha en multikulturell policy när ni anställer personal nästa gång. Det kommer löna sig. Häromdagen när jag åkte taxi med min familj kördes taxin av en man från Iran. Han berättade att han tagit examen på en 5 år lång juristutbildning från universitet. Men när han kom till Sverige fick han endast jobb som taxichaufför. Tyvärr är det så i Sverige att taxichauffören ofta har minst lika lång utbildning som affärsmannen han kör. Rollfördelningen beror alltså endast på deras etniska bakgrund. Detta är ju oacceptabelt och skamligt. Avslutningsvis skulle jag vilja ge er alla en uppmaning. När ni går härifrån och när ni är klara på den här webbsändningen skulle jag vilja att ni funderar och tänker på, precis som jag gjorde när jag träffade den här mannen, om han verkligen gör mest nytta för Sverige genom att köra taxi. Tar vi verkligen vara på de resurser vi har i vårt land? Och slutligen, vad kan vi göra för att detta ska förändras? Tack!